Hej och välkomna till Campus Talks. Jag heter Ida Lind och jobbar med utvecklingen av Campus Skellefteå. Och Campus Talks är ett forum där vi vill lyfta aktuella och spännande forsknings- och utvecklingsprojekt som kopplar an till Campus Skellefteå. Och tanken är att du som tittar under ganska enkla former ska få en inblick i just uppstartade projekt, pågående projekt, men också förstå mer av kopplingen mellan det som händer här och sen det som händer i resten av Sverige och i världen. Vad gäller just forskning på Campus Skellefteå så är det många som förknippar det med trä och energi och teknik. Men det finns ju också forskning inom andra områden och både forskare och doktorander inom allt från hållbar samhällsplanering, omvårdnad, spel och social hållbarhet. Och just idag så är det just social hållbarhet som är i fokus. Social hållbarhet och framtidens mötesplatser. Så med mig har jag Marva Kebel som är doktorand vid Umeå universitet och institutionen för socialt arbete. Välkommen hit. Tack. Social hållbarhet är ju ett stort begrepp. Skulle du kunna börja med att definiera det? Vad är det? Och hur kan man förstå det kopplat till forskning? Varför är det viktigt? Jag tänker att jag håller mig till åtminstone försöka göra det ganska kortfattat, men det är ett ganska komplext och mångfacetterat begrepp. Det man kan säga är ju att vi pratar väldigt mycket om hållbarhet idag. Och ofta så brukar det vara så att det är den ekonomiska och den miljömässiga hållbarheten som får väldigt stort fokus. Men när det kommer då till den sociala dimensionen eller social hållbarhet så är det ett ganska abstrakt fenomen. För det handlar väldigt mycket om att till skillnad från ekonomiska och miljömässiga mått så kan man på något sätt ändå mäta det i jämförelse med social hållbarhet. Men social hållbarhet handlar mer om just de här sociala delarna eller bitarna i en hållbarhetsdel så att säga. Det handlar om mänskliga rättigheter, jämlikhet, hur vi kan stärka medborgarskap och hur man kan känna sig som en del i samhället. Men de sociala frågorna brukar jag försöka knuffa in i förståelsen kring vad social hållbarhet är. Ja, jag kan tänka mig också att det är en av utmaningarna, att det finns många uppfattningar och förståelser över vad social hållbarhet faktiskt är. Och jag kan också tänka mig att det är ett väldigt brett forskningsfält där man kan forska inom en mängd olika områden. Men vad är fokus för din avhandling? Vilka perspektiv är du mest nyfiken på? Ja, och det tänker jag är den utmaningen som jag också vill ta mig an lite grann i mitt avhandlingsarbete. För det så handlar det om att man behöver få en lite mer, en större förståelse kring just vad social hållbarhet faktiskt kan vara för någonting. Forskningen har ju under flera år tittat väldigt mycket på, till exempel vi tittar mycket på ojämlikhet, till exempel hälsa. Och det är ett sådant område som jag ser som väldigt centralt i mitt avhandlingsarbete. Men när jag bryter ner det så ser jag bland annat att det finns vissa målgrupper som man kanske vet väldigt lite om i jämförelse med andra målgrupper. Och i mitt fall så är det just barn och unga som har varit det område som jag verkligen vill utforska desto mer, och social hållbarhet. Och dels så handlar det om att få en förståelse kring hur barn och unga själva definierar ett socialt hållbart samhälle. Vad är det man vill ha i ett sådant samhälle? Men det handlar också om hur man kan skapa förutsättningar för exempelvis trygga platser för barn och unga i till exempel då en snabb samhällsomvandling, när det sker mycket i ett samhälle. Hur ser vi till så att vi tryggar barn och ungas egna röster i den här platsen? Så att man kan väl säga att det är det som jag har tagit med mig in i mitt avhandlingsarbete. Att jag ser barnkonventionen och barnrätten och också ungdomspolitiken som ett väldigt viktigt område där vi vet att vi som samhälle behöver också göra det möjligt för barn och unga att lyfta och göra sina röster hörda. Och där ser man också i forskningen att det i sin tur också bidrar till att när man får göra sin röst hörd så känner man en ökad tilltro också till samhället. Det här är jätteviktiga frågor för Skellefteå, och jag tycker också överlag att man pratar mer om social hållbarhet idag än tidigare. Märks det också på forskningen, alltså att forskningen har ökat inom det här området? Eller är det mer att vi lägger märke till den och visar intresse för den på ett annat sätt idag? Jag tror att jag tror både och. Jag tror också att det handlar lite grann om att allt mer vill man också försöka förstå hur social hållbarhet är en del också i den ekonomiska och miljömässiga hållbarheten. Man ser också att det här går faktiskt hand i hand. Om vi
Alltså vi måste också prata om dem som på något sätt ska leva i det här samhället för att också kunna stärka de andra delarna också i hållbarhetsperspektivet. Men inom forskningen så tycker jag ändå att man allt mer kommer närmare till att också kunna mäta vad social hållbarhet är. Man tittar bland annat på om man kan göra det utifrån socialt kapital, utifrån mänskligt kapital och så vidare. Så att jag upplever att man är på god väg, och jag upplever inte heller att begreppet är lika abstrakt idag som det kanske var när till exempel Bruttolandskommissionen kom med deras definition kring vad hållbarhet är, och sen också social hållbarhet i det. Så jag skulle säga att ändå det sker sakta framåt, men det är också en definitionsfråga kring vad är då, alltså vad räknas inom ramen för social hållbarhet? Vad är det? Så. Möter du många andra doktorander som har just det som fokus? Alltså, och det här jag kan tycka är lite intressant, det är det att jag möter många doktorander som har ett sådant fokus, men jag märker också att vi däremellan också definierar social hållbarhet lite olika. Vissa menar till exempel på att man kan men man kan undersöka social hållbarhet genom att kanske prata med kanske mer personer som besitter någon typ av makt. Och i min värld så tänker jag mig snarare att social hållbarhet handlar om att när vi till exempel ska samhällsplanera, när vi ska bygga bostäder, då behöver vi också prata med dem som på något sätt är de vi ska bygga för och åt, och också framtiden. Så att jag vet att där kan vi ha lite olika syn på vad är det för typ av kunskap vi då behöver ta fram, vad är det för typ av data vi behöver samla in för att då, på något sätt anse att vi just jobbar utifrån ett socialt hållbarhetsperspektiv. Så. Ja, och vilka behöver involveras. Ja. Spännande. Du är ju just i början av dina doktorstudier. Har du något exempel på någon studie som du är i just nu eller som du planerar framåt? Jag har ju valt att jobba väldigt mycket alltså mitt avhandlingsarbete ska grunda sig på kunskap om barn och unga och barn och ungas egna röster. Det är det som är centralt. Så min första mitt delprojekt då kommer att vara en kvantitativ studie där jag med stöd av en enkätstudie som gjordes under 2018 och 2022 som handlar om lokal uppföljning av ungdomspolitiken, så är tanken då att jag ska titta på 23 kommuner kring hur barn och unga deltar i fritidsaktiviteter och koppla det också samman med den upplevda hälsan. Och det handlar alltså om att på något sätt få göra 2 stycken tvärsnittsanalyser kring vad är det hur ser kopplingen kring hur man upplever sin hälsa och vilka typer av fritidsaktiviteter man deltar i. Den kunskapen har vi inte idag i Sverige. Och den kunskapen behöver vi veta mer. Vi behöver mer information om hur barn och unga faktiskt mår i relation till deras fritidsaktiviteter. För på så vis kan vi också förstå hur vi kan få in den här kunskapen in i samhällsplaneringen också när vi planerar platser för barn och unga på sin fritid. Så det är en del av det som jag kommer att undersöka. Spännande. Och du är ju också kommundoktorand, vilket innebär att du har ena benet i kommunen och just kopplat till kultur- och fritidsområdet och det andra benet i universitetet och inom forskningen. Vad ser du för fördelar med det? Att vara nära verksamheten men också nära forskningen och i kombination? Jag tycker att det är en av de absolut största fördelarna. Nu har jag också äran att få hänga med doktorander som har direkt koppling till institutionen, som inte har den här foten in i det offentliga eller den kommunala verksamheten. Jag känner mig väldigt lyckligt lottad, för det som händer är det att jag kan dels ta gott stöd av tjänstepersoner som jobbar inom kommunen, för att det blir som att jag får ett mer deltagarbaserat aktionsarbete på plats samtidigt. Jag kan stöta och blöta ihop med de som faktiskt jobbar mer operativt. Så dels så får jag ju en fot in i just verkligheten. Jag kan också ta stöd av den faktiska kunskapen som finns där på plats, för att därav sen också ta in det i det som jag sen då ska forska kring. Men det är också, det som jag tycker också känns väldigt spännande, det är just det här med att när det kommer till att vara kommundoktorand så finns det ju också en tanke om att när man allt mer börjar få resultat i sin forskning så ska ju den också på något sätt in i den ordinarie verksamheten. Och jag känner mig, det känns nästan som att jag har hur mycket makt som helst här, vilket jag kanske ändå inte riktigt har. Men jag tycker att det är jag känner mig extremt ödmjuk
att kunna få vara en del i ett förändringsarbete. För det är verkligen så som jag ser det. Man har en önskan om att verkligen ta in den här kunskapen i framtiden och göra någonting av det. Och det tänker jag att vara kommundoktorand, det är det lyxiga i just att kunna göra det här, känner jag. Ja, och det är ju kanske precis det, att också bli verklighet av dina resultat på ett enklare sätt. Och också att kunna både bidra till att forskningen blir mer relevant, men också att verksamheterna blir mer kunskapsbaserade. Men vad ser du då att din forskning på sikt kan resultera i? Vad tror du att vad vill du göra skillnad i Skellefteå och världen kanske? Ja, men jag tänker att om jag börjar i lilla så tänker jag att en utmaning som jag ser, det är ju samhällsplaneringen. Vi har väldigt många olika typer av tjänstepersoner på kommunen som jobbar med att samhällsplanera. Och många gånger så ser jag också hur det till viss del också saknas kunskap kopplat till vissa målgrupper. Så jag känner till exempel att jag kan vara en del, att min forskning kan vara en del i att utmana, som jag var inne på där med vad hållbarhet är, och sätta det i relation kring barn och unga. Vad är barn och unga själva? Dels hur har de det idag? Hur upplever de här platserna? Men vad har de också för behov för utveckling? Och då tänker jag att den kunskapen kan förmedlas in bland de som faktiskt planerar vårt samhälle. Oavsett om det är så fysisk planering eller om det är så att man siktar med sina översiktsplaner eller vad det nu än kan vara, så har man ändå kunskap om vad barn och unga faktiskt själva efterfrågar. Och jag tycker att det finns en möjlighet att kunna utmana just samhällsplaneringen i framtiden. Att inte bortse ifrån vissa grupper och lyfta in deras röster mer konkret i planeringen. Så. Vi börjar ju prata om mötesplatser, och jag vet att det är en del av din forskning också. Tänker du mer då att det handlar om mötesplatser för olika perspektiv, att samhällsplanering också tar in perspektiven från barn och unga och kanske andra intressenter? Eller så är det att det handlar kanske snarare om att hur planerar vi ett samhälle? Var vill barn och unga vara? Hur ska vi designa den typen av framtida mötesplatser? Ja, men precis. Och det är exakt det där sistnämnda som du tog upp. Jag kan bara ta ett exempel, men det finns exempel på så kallad dålig samhällsplanering. Och det är ju när man bygger antaganden eller bygger planeringen på stereotypa föreställningar om vad till exempel barn och unga gör på sin fritid. Låt oss säga att man planerar ett centrum av något slag. Och där tror då att vi trycker in en plats där barn och unga själva kanske vill umgås och hänga, utan att egentligen ha tillfrågat barn och unga, utan att det fanns en bild av att när jag gick på fritidsgård eller när jag gick på musikskolan, då tyckte vi om att göra det här. Så att det handlar just också om att förstå att det här, ungdomskultur är föränderligt. Det sker inte i ett vakuum, utan det här är någonting man måste titta på och utforska. Så när vi då planerar platser för barn och unga i den här samhällsomvandlingen som sker, och den snabba samhällsomvandlingen, då behöver vi också förstå hur ser vi då till att de här platserna faktiskt utgår ifrån barns och ungas egna behov. Delaktighet och välbefinnande och så vidare. Så det är lite, det är som på något sätt så här själva huvudfokuset, skulle jag våga säga. Ja, både hur vi planerar dem och hur de ser ut, men kanske också hur vi hittar de här processerna att få med flera perspektiv för att också kunna vara föränderliga utefter hur preferenser bland barn och unga förändras över tid, så att man inte bygger fast sig. Precis, exakt. Jättespännande och jätteviktigt för Skellefteå idag när vi växer så pass snabbt som vi gör, och de här frågorna verkligen är högt på agendan. Men du är också just i början av dina forskarstudier, så jag tänker att vi gärna låter dig komma tillbaka och berätta mer sen vart efter projektet fortlöper. Det vill jag väldigt gärna göra. Jättekul att du var med. Tack så mycket. Tack. Se gärna fler avsnitt av Campus Talks för att få en inblick i just precis pågående och aktuella forsknings- och utvecklingsprojekt.